Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Serveras Live Shopping. Och idag är det fokus på vårt eget varumärke Anders Petter. Och vem är jag då? Jo, jag är Mikael och jag är produktchef här på Servera för vårt eget varumärke Anders Petter. Och det är så att Anders Petter fyller 25 år och detta vill vi ju fira på flera olika sätt här på Servera. Och det första vi gör för att fira att vi fyller 25 år är att erbjuda våra kunder 25% rabatt på hela sortimentet från Anders Petter. Om ni går in på vår hemsida så ser ni att sortimentet ligger där på startsidan och ni ska ange koden AP25 i kassan för att ta del av erbjudandet. Ett annat sätt som vi firar det här jubileumet är att vi lanserar jubileumsprodukter och en hel mängd nya nyheter. Några som vi ska ta en närmare titt på här idag. Och jag tänkte börja visa den fokusprodukten som vi har skapat nu inför Anders Petter-jubileumet. Och det är den här tungvikten. Det är våran gjutjärnsstekpanna med trähandtag. Det är en av våra storsäljare här på Servera och vi har valt att göra en jubileumsutgåva av den. Och det har vi gjort genom att ge den ett mer exklusivt handtag i valnöt samt en gulddetalj. Så det är den första jubileumsprodukten som kommer i en limiterad upplaga. Och de finns tillgängliga för förhandsbokning nu på hemsidan. Nästa produkt som vi har skapat för att fira 25 år är en ny variant på våran emaljerade gjutjärnsgryta. Som kommer i en jättefin vinröd färg med även den en gulddetalj. Och för att göra mer fokus på våra gjutjärnsprodukter som är en av våra största kategorier är att vi även lanserar en garanti till våra medlemmar. Och i och med att vi fyller 25 år så lanserar vi en 25-års garanti på allt gjutjärn från Anders Petter. Så det är våra två jubileumsprodukter som kommer vara i fokus nu. Men jag vill även lyfta en till nyhet som kommer nu lagom till jul. Och det är ett nytt knivset som ligger här. Som jag är väldigt... Och det är ett tredelset med ett vackert hamrat blad. Vi har en kockkniv, en brödkniv och en skalkniv. Som är liksom de tre huvudknivarna som jag tycker att man ska ha i köket. Och de har även ett jättefint mörkt trähandtag i packat trä. Och som jag sa tidigare, de här finns också för förhandsbokning på sajten. Och det är våra nyheter som jag tänkte lyfta här idag. Men jag är ju en riktig produktnörd och jag vill även lyfta några av mina personliga favoriter i Anders Petter-sortimentet. Och jag tänkte börja med några tillagningsartiklar. Och den första är en traktörgryta med keramisk beläggning. Och det här är liksom en jättebra vardagspanna. När man vill ha någonting, du kan liksom tillaga hela middagen i den här. Du kan ställa fram den på bordet, den är enkel att rengöra. Den använder jag, säg liksom 4 dagar i veckan kanske. Sen om man vill vara lite mer fancy så har vi våran fina kopparserie under serienamnet Signerat. Den har vi här. Och det här är också en traktörpanna kan man kalla det. Med rostfri insida och då en kopparbody. Väldigt användbar med sina höga kanter. Du får en otroligt fin stekyta i det rostfria. Och även den väldigt snygg att ställa fram på bordet. Sista tillagningsartikeln som jag tänkte visa, som jag använder, som många kanske inte har hemma, det ser inte så mycket ut för världen, men det här är en så kallad sotös. Och den kan man kan säga att det är liksom den västerländska typ av wok. För det man gör i den här är att man tillagar någonting väldigt snabbt. När du till exempel ska bryna någonting eller tillaga grönsaker väldigt snabbt. Så passar den här väldigt bra.
Och den är väldigt användbar för att tillaga såser i. Det är för att den leder värmen bort från botten upp på sidorna, så du får en väldigt jämn värmespridning i den. Så den här, om man inte har den, så tycker jag att man kan komplettera med den hemma. Det var de tillagningsartiklarna som jag tänkte visa. Nu tänkte jag gå över till några av mina favoriter när det kommer till redskap. Och våran, ja, en av våra storsäljare, det är ju våran pastamaskin. Vi pratar väldigt ofta om den, men den är otroligt rolig att ha hemma. Så sent som i lördags så vill min dotter, hon älskar att vara med i köket och hon vill oftast göra pasta för att hon tycker om att stå och veva frenetiskt och ja, tycker om att kasta mjöl över hela köket. Så ja, det blir jättekul och jättestökigt, men om man vill inkludera barnen eller laga mat tillsammans så är det otroligt kul att ha en pastamaskin. Och många kan tycka att det är lite läskigt att göra egen pastadeg, men ett använd redskap för att förenkla det är en vanlig köksvåg. För det är mycket enklare att göra en bra pastadeg om du kan mäta upp allting i gram istället för deciliter. Och ett enkelt recept som jag brukar använda, det är 100 gram mjöl till ett ägg. Det är en portion. Sen är det bara att öka på. Pasta är alltid väldigt populärt, men någonting annat som är otroligt populärt just nu, det är ju pizza. Och jag är väldigt stolt att vi på Anders Petter har tagit fram den första svensktillverkade Anders Petter-produkten. Och det är vårt pizzastål som ligger här på bordet. Och det har vi precis lanserat här för ungefär en månad sedan. Och det här är ju liksom en helt annan produkt än vad man använder traditionellt med en baksten. Du får en helt annan värme i det här pizzastålet. Så att du kan få en väldigt krispig botten på din pizza. Den funkar ju också väldigt bra för att baka bröd. Och jag använder den även för att göra som ett stekbord. Antingen på grillen eller på spishällen. För att göra till exempel smashburgers. Så är den väldigt bra. Grymt bra presenttips om man vill köpa någon köksartikel till någon som är matintresserad. Då ska vi se vad vi har kvar här. Då tänkte jag gå över lite på knivar. Och är man osäker på vilka knivar man ska ha i sitt kök, så tycker jag att man ska, om man vill bara köpa några stycken, så är det kockkniv, brödkniv och skalkniv, som jag visade det här med det hamrade sättet. Det är liksom en bra bas. Men vi har även ett annat sätt under Anders Petter som är vårt femdelssätt. Och det är verkligen, då täcker du in allting du behöver i stort sett när det kommer till knivar i köket. Det innehåller en traditionell kockkniv, brödkniv. Du får även med en filékniv som är lite kortare, som man även kan använda som urbeningskniv. En allkniv som är som en mindre typ av kockkniv när man delar lite mer precisionsarbete. Och sen även en liten skalkniv. Och ska man använda bra knivar, då ska man även ha en bra skärbräda. Och den som ni ser ligger som ligger på bordet, det är våran ekskärbräda i ändträ. Så det är viktigt att ha en tjock, tung bräda som inte rör på sig när man arbetar. Och den här har stabila gummifötter, så man behöver inte lägga någonting under för att få den att ligga stabilt. Och så har vi även det jag har på mig. Också en väldigt viktig artikel i köket. Ett förkläde. För det kan bli stökigt när man är inne i köket. Och det här är det vi har under Anders Petter. Och det är gjort i buffelskinn. Otroligt mjukt, användbart och enkelt att bara torka av så att man får någonting på det. Och en annan artikel som jag tycker är väldigt viktig i köket, det är en liten elartikel. En stavmixer. Den här använder jag väldigt ofta när jag lagar mat. Och det är dels bara om du vill göra en snabb soppa. Om du vill göra en sås och vill ha en slät fort. Om du vill göra en pesto, en gremolata. You name it. Den här använder jag varenda vecka
när jag lagar mat hemma till min familj. Vi har fått en fråga här. Ja, shoot. Från Eva som undrar, vad skulle du tipsa om att ge bort i julklapp till en matlagningsälskare? Till en matlagningsälskare? Ja, men då tycker jag att vi har lite olika alternativ här. Ett set fina knivar. Alltid populärt. Men även liksom någonting som håller över tid. Och det är ju någonting som vi fokuserar väldigt mycket på. På att servera i helhet, men liksom väldigt mycket fokus under Anders Petter. Det är att skapa produkter som håller över tid. Och då skulle jag nästan säga en rejäl, alltså gjutjärnspanna. Och speciellt en sån här som är i en limiterad upplaga med lite mer exklusiva material. Det skulle jag, i alla fall jag, bli väldigt, väldigt glad över. Och men om personen inte har en pastamaskin, då ska den ha en pastamaskin. Man ska göra hemmagjord pasta. Eller hemmagjord pizza. Det är bara att välja. Men i och med att vi fyller 25 år så kommer det lanseras flera produkter. Förhoppningsvis så kommer alla komma hem i tid nu innan jul. Men i alla fall de här jubileumsartiklarna har vi kämpat väldigt hårt med. Och de kommer komma hem innan jul. Så gå in, ta chansen, utnyttja erbjudandet. Förboka era julklappar. Så ska vi se till att vi levererar dem innan jul helt enkelt. Och om ni har frågor eller någonting, bara skjut in det i efterhand eller vår kundservice, så lovar jag att vi kan svara på det mesta. Det var allting från Anders Petter och mig.